Alltså idag hörni, idag är det spännande för i Lotta möter så ska vi träffa en power woman. Alltså den bästa och den mest svenskaste vi har. Och hon är populär men samtidigt är hon hatad. Jag har nämligen nu hittat Magdalena Anderssons sommarställe. Nu kör vi! Var Magda är någonstans? Där är hon ju! Magda, Lena Andersson, vad gör du för någonting? Ja, men jag gör precis det som jag brukar säga om gängkriminaliteten. Jag vänder på varenda steg. Magdalena Andersson, alltså jag beundrar verkligen dig. Alltså jag tycker faktiskt att vi är starka kvinnor borde hålla ihop. Eller hur ska vi göra det? Eller hur ska vi göra det? Eller vad vi ska göra det? Men det måste jag ändå säga att du... Du, blir det så här. Jag kollade upp din adress på Google så här. Men du tänker jag så här, vi ska göra lite Lotta möter. Eller hur? Jag möter dig så här. Eller hur? Vad är det du vill göra? Kom, så kör vi lite... Alltså du vill vända på varenda steg med här med gängkriminaliteten. Och du, jag har faktiskt några stenar här som jag skulle vilja att du vänder. Du kan väl ta dem där. En vända, två vänder. Jag har faktiskt kollat upp det lite, Magda. Och det är så här att du är den mest populära personen i hela Sverige. Ja, det är konstigt att inte jag är det, men det får man ändå säga. Att folk vill dricka öl med dig. Hur ska du göra med det? Jag ska dricka en öl för varje röst jag får. Jag har ingått stora samarbeten med många ölleverantörer och jag har en slogan för min valkampanj. Magda, om du vill känna dig själv för en kort stund. Ja, men hur mycket öl ska du dricka? Jag dricker väl inte mer än gemene man. Ja, men hur lite öl dricker du då? Jag känner en berusning av att vara Sveriges statsminister. Får ju jättegärna komma och sjunga allsång med mig nästa sommar. Du, vad skulle du välja om du skulle välja en allsång? Ja du Lotta, jag har två favoriter jag skulle vilja sjunga på din allsång. Och det är såklart Internationalen. Och sen vill jag också sjunga Magda älskar alla svenskar. En fråga till mig. Vad blir det? Vad kan det bli för någonting? Lotta, jag vill fråga dig. Vad gör du här? Du får väl ringa dina partikompisar, eller hur Magda? Det borde jag faktiskt göra. Men vad ska du Magda? Vi hittar ut själva. Okej, vi ses på bingolotto. Ja, hörni, det här var jättespännande. Jätteroligt att få träffa Magdalena Andersson. En fantastisk kvinna. Nu, nästa vecka, då blir det någon helt annan. De där allsångsjäntorna. De vet inte hur det är i verkliga livet.